jag förstår inte hur du dricker min tur. Okej, go! Run! Han är där. Men nu är det tyst nu plötsligt. Kan vi bara titta bort allihopa när han står där? Hej Lenny! Han försvann direkt i lugn. Och så plockar vi liksom från andra dörren. Snälla. Den är lågt fortfarande! Oh my god, it's locked! Run! Run! Var ska vi? Jag vet inte! Vi ska till huset! Åh gud! Åh gud! Nej! Vi ansvarar. In your face! Säg det inte än! Säg det nu! Rent logiskt är han bakom oss nu då. Ja, precis. Och han är inte så snabb. Nu är vi här igen. För är vi inne i huset igen. Åh gud, kan vi gå upp? Åh nej! Nej! Oh look, the kid has gone crazy. Just like everybody else. Vad står? Vi ska få explora. I don't wanna explore anymore. Så får ni bli galna så lätt för er. I'm sorry, but that's... Oh look. Det är Skyrim. I wonder when I she have come seen home. many blah, blah, Probably blah. never. Patricia still has yet to come home. She's not coming home. I'm sorry, dude. But No she's one not is coming home. What is more? Va? Bla bla bla. Bla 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 bla. Jag vill ha... Tänk om man inte kan Var har läsa. du fått den här Adventure Time-boken ifrån? Var jag fått den ifrån? Ja. Oh, let's drop down here because that's a good idea. Tänk om man inte kan läsa kursiv. Kan man inte läsa upp här? Jag tror också det, men jag vill inte. Nej. It's your kid! Talk to it. Jag tror den första reaktionen man ska ha är att springa. Oavsett. Min reaktion är att prata med det. It's okay. Är det så vi ska göra i Zombie-apocalypse också? Ja, jag Okej, kommer nu prata tar jag med den. Jag kunde krama. Fuck me. Fuck you. Jag gör så här. Och så får ni varandra. Jag smäller här. Men nu vet vi att det kommer en unge där och så springer vi bara förbi honom. Ja, och så stäng dörren Because om he's inte a den stänger sig själv. fucking douche kid. På riktigt? Jag vet inte. Oh my god, he died. Igen! Och nu är vi tillbaka till Kate. Nu är vi Nu ska vi tillbaka ta andra videon. Det finns en till video. Det finns en till video! Jag gråter! Jaha! Åh men för guds skull, det här kommer ta för evigt. Åh!